Hörrni, det är med SBABs bolån. Shh. Ja. Nu säger jag inte till en gång till. När vi mediterar så gäller total tystnad och mindfulness. Ja, de har ju inga tidsbestämda rabatter som plötsligt bara försvinner efter ett tag. Det. Alltså det är tydligen en jättegrej inom yoga. Att man inte får prata om bolån eller boendeekonomi. Så jag fattar faktiskt inte hur de klarar sitt boende. High five! Kanske får bo hos morsan. Alltså inte min morsa utan deras morsa då.